siinä on. Joo. Trean. Fyran är låst. Den har alltid varit låst. Sen den byggdes. Det måste vi äta skärmen, ser du? Ja, nu har fin skärmen då för kompisen. Konexion. Konexion kanske. Stäng nu den igen. Ska vi ta en tur till sen? Nej, ni åker bara. Ah, okej. Okay. Du har hört det låta också, det är ju Monospace här. Det vet jag. Ja. Jag bara skickar upp den. Nu åker den. That's it. Den är väldigt tyst ändå. Ja. Bekväm. Kör en bättre bil också. Ja, sen motvikelsen. Ja. That's it.